Sista programmet i serien Det generösa samhället. Kampen för en bättre bostadsmiljö förs i det nybyggda bostadsområdet och i den rivningshotade stadsdelen. Det är samma kamp det handlar om. Möjligheten för de som bor där att själva få vara med och påverka och bestämma över sitt boende. Ute i ett liten förort som heter Språngsätra, och där har jag en liten trerummare som jag och min hustru och mina barn bebor, och vi trivs rätt så bra. Man har ju vant sig, jag bodde ju inte i förort alltså, utan jag bodde inne i stan, men jag har akklimatiserat mig. Ja, va? Akklimatiserat mig, man måste kunna akklimatisera sig. Men ja, det är ju inte så... Va? Nej, ni ville fråga mig om någonting, bara fråga mig om någonting. Ingen talar med mig, man är som isolerad. Men jag trivs jävligt bra. Kan ni berätta någonting för mig? Hur har ni det? Bor ni in i stan eller utanför? Nej, det har ju, det är ju inte min sak, det är ju mig det gäller. Ingen vill ju fråga mig, alla bara hatar mig. Var är vi? Jag kan fråga om någonting. Nej, berätta ingenting för mig, jag vill inget veta. Jag har det bäst med mina egna problem. När man planerar Norra Botkyrka så var intentionen att man skulle sätta människan i centrum. Man planerade goda bostäder, fina ytterområden. Och Norra Botkyrka har ju också närhet till en väldigt fin natur, till Mälaren. Men då har det kommit då in i bilden att den här uppdelningen arbete bostadscentrum medfört, enligt mitt sätt att se då, att människan på något sätt kommer bort. Hela den sociala strukturen blir stel på något sätt. I områdena så finns det en uppdelning på barn och hemmavarande kvinnor. De som arbetar, de finns då långt bort ifrån bostadsorterna. Nu har jag inte siffrorna i huvudet, men i totalt sett av 70 000 invånare i Botkyrka kommun så är det 11-12 000 barn under 6 år. Och det gör att vi har svårt bland annat att klara barntillsynen under en övergångsperiod. Den här tanken att man ska ha centrumanläggningarna eller den kommersiella servicen samlad till en centrumanläggning i de här nya områdena var ju också då tanken att man skulle få ett samhälle som var bilfritt och lugnt, ljust. Och man kunde då få en kommersiell service samlad på ett ställe. Men jag fattar det som nu att medför den här trista typen av samhälle vi har skapat. Och det gör ju att de själva boendeområdena blir ju ganska utarmade. Allt som händer i den här typen av områden sker då i eller kring centrum. Jag tror också man måste ordna för en väl fungerande fritid för människorna. Men det blir uppstår många konkurrens mellan då
hur marken ska användas, om det ska vara för industrietableringar i fritidsområden. Och min erfarenhet är ju det att människor som bor här ute och arbetar inne i Stockholm får långa restider till och från arbetet. De ska hämta barn på barnstugor och handla mat. Det gör att den totala arbetstiden blir ju kanske 11-12 timmar. Och då kan man ju fråga sig hur mycket folk orkar att ägna sig åt fritid.